Det är det här att den inte är riktigt stabil, det här stativet du har. Nej, det är såklart mitt fel. Ja, men det kan, jag kan inte hjälpa. Du är ni att jag glömde stativ. Filmar du nu? Jag filmar nu. Jag tror att den har satt skärpa på din dator. Så att så vi hamnar skärpa. Hej på er! Jag har alltid gjort det här innan. Hej, hej! Hej, det sjuka är att han sitter och... Nej, han klipper den i detta nu. Klipper han den klipper. Han bara lägger på signatur och sånt skit. Det är nya podden ute. Jag vågar inte säga vilket nummer det är. För nej, för nu är det utan nummer. Bannor på vi det. Vi har valt att kalla, jag tror den kommer att heta Uppdrag Fred. Det är inte pretentiöst. Nej. Nej. Säg det till Carl Bildt i så fall. Men vem är det som gör Uppdrag Mamma? Nej, Uppdrag Pappa. Jag tror det var han var först. Uppdrag Granskning finns ju också. Det finns ju Uppdrag Mord fanns väl en gång. Skit i det. För att nu börjar ju de nya poddarna, vi gjorde de 10 första, lite övning, nu är skolan det är färdig. Det är seriösa jävla skit. Ja. Så titta på det. Lyssna. Jag böjde också fel, seriösa jävla skit så här. Seriösa, vår, ja. Det var fel, det blev, stäng av den där. Jag kommer stänga av den nu. Ja, så kommer det låta. Nej, vänta, nu pajar stativet här igen du. Det var dumt. Nej.